Ja, det var 28 då här av nian och jag gör en liten inspelning här så ska vi se om det hörs någonting. Lite allmänna ljud, men det man hör det är ju det är en fest här uppe på 28, första våningen. Här är det ett antal flickor som har en fest. Och man hör definitivt inte någonting från lockerian. Det är helt tyst därifrån. Här i alla fall. Okej, nu går jag fram och ska vi se hur pass det är där inne. Ska se vad klockan är. Klockan är just nu 10. Så att där har vi Reinaldo tillsammans med kvarningsvakter som vi instruerar dem. Ja, och nu tar jag den lilla sedvanliga promenaden ner till vattnet. Så där får vi ett bättre begrepp om hur det kan höras eventuellt till andra sidan. Men jag tror inte det gör det. Jag gjorde den här promenaden tidigare, om det var i juli månad eller om det var augusti, jag kommer inte ihåg. Men då hördes det ingenting vid 28 och ingenting vid 9. Och mikroskopiska ljud på andra sidan. Och nu står jag ju nere på den här promenadvägen, cykelvägen. Man hör kanske någon liten ton där uppifrån, men det är så lugnt. Jag tror inte folk på andra sidan störs alls. Inga sådana ljudvolymer. Jag går bort nu till stämmer utanför nians balkongplats. Om det är någonstans de öppnar fönstren där så är det där. Färjan lägger ut. Det är jättefint. En helt klar septemberkväll, mitten av september. Nu står jag nedanför nians balkongplats. Det är stängt här uppe. Och det är folk i lägenheten, men som sagt, här är det helt ljudlöst. Jag hör inte musiken i alla fall. Jag går ner till stan och ska vi se hur pass det ser ut där.
En fin kväll i Stockholm. Färjan har lagt ut och vi är på väg tvärs över nu. Okej, jag avslutar. Hej hej.